Okej, om man pratar om actionkameror så tänker väl de allra flesta på GoPro. Och GoPro är ju, ja, jag vet inte om de är marknadsledare, men de är i alla fall väldigt, väldigt, väldigt stora när det gäller actionkameror. Jag använder också en GoPro på min hjälm, inte den absolut modernaste utan GoPro Hero 3 Plus. Den kan ju koppla en mikrofon direkt in i GoPro, en liten adapterkabel bara, sen kopplar en vanlig 3,5 mm lugg rakt in. Skulle man då uppgradera kameran till en Hero 5, 6, 7, 8, whatever, så har ju GoPro börjat med någon mikrofonadapter som de vill ha runt 1000 kronor för. Så det är en förhållandevis stor pryl som de också ska ha på hjälmen då, för att kunna få ut ett vettigt ljud. Eller för att kunna få ut något ljud helt enkelt från kameran. Annars är det ju bara den mikrofon som sitter i kameran, och det, då får du ju, då kan du för första inte prata, utan det blir bara ljudet runt omkring och väldigt mycket vindljud som sitter utanför hjälmen. Så det är det som är lite problemet med GoPro. Det finns egentligen, eller det finns ingen anpassning för MC-åkning, alltså om du ska kunna prata. Det är jättelätt att sätta en GoPro var du vill på hjälmen. Det är en bra klisterbett än att bara trycka dit. Min sitter med klister på sidan av hjälmen, och det har han gjort i 6 år, och den sitter som gjuten. Så den biten är inga problem. Problemet är som sagt om du vill kunna få in ljud och framförallt kunna prata. Så jag funderar lite grann på om man skulle uppgradera kameran, men jag vill inte ha den där stora ljudadapten till ingenting. Sen är det en annan grej med kunna filma en längre stund utan att behöva byta batterier hela tiden. Jag klarar ungefär 2 timmar kanske innan jag måste byta batteri. Och när man är ute och kör, när vi åkte sist med jobbet, så åkte vi i Slingebulten och sen åkte vi in färja sen över till Trosa. När dog batteriet? Jo, naturligtvis mitt på Slingebulten, så att man inte fick med de där fina kurvorna som finns. Det är första gången jag åkte Slingebulten, jag har kul att ha det kvar på film hela vägen. Men där tog batteriet slut. Sen böt jag batteri. Och sen åkte vi mot Trosa, men det batteriet var troligtvis inte riktigt fulladdat, för den dog innan vi kom in i Trosa. Så det har jag missat två fina saker. Men hur som helst så har jag nu släppt idén lite grann och använda GoPro. Jag kommer behålla GoPro som en sekundär kamera och kunna filma mot mig, och kunna sätta den kanske på bakpå och filma bakåt eller någonting. Så jag kommer ha kvar den, jag kommer inte gärna av den. Däremot så har jag valt att byta ut den primära hjälmkameran till någonting annat. Nämligen, den här då. Senna, eller Senna, jag vet inte hur man säger på svenska. Senna Tensi 10C Pro. Kombinerad Bluetooth och kamera. Så nu slipper jag ha både blåtandsgrejen och kamerariggade hjälmen. Jag slipper problem med att batteriet tar slut, att jag måste ladda batterier. Den här ska kunna spela in i 2 timmar ungefär. Men till skillnad från GoPro så kan jag ladda den medan jag använder den. Så jag kan antingen dra en sladd, om man drar en sladd härifrån direkt upp till den. Eller om jag har en powerbank någonstans på mig. Eller om jag kanske rent av sätter en liten powerbank på hjälmen och drar en sladd. Men någon form av ström in i den, så är det ju bara minneskortet som sätter gräns hur länge jag kan spela in. Om 64 gig minneskort så ska jag kunna klara en 5-6 timmar utan problem. Det är lite bättre när jag behöver byta batteri.
varannan timme. Så får vi se. Nu har jag bara provat lite hemma och kollat och spelat in och se att den funkar, att ljudet funkar. Men jag har ingen aning om hur det låter nu på motorcykeln. Men förhoppningsvis så ska ljudet vara lite bättre. Bilden är ju ingen... Alltså, GoPro är ju en dedikerad actionkamera. Så möjligtvis är bilden betydligt bättre i GoPro. Men den kan ju ändå spela in 1080 och 60 frames per sekund. Jag hade 50 frames per sekund som max i GoPro 3. Så får vi se. Senna 10C Pro. Hoppas både ljud och bild är okej. Tänkte vi skulle testa lite högre fart, se hur ljudet blir. Sen drar vi hem över. Om ni fortfarande hör någonting så ligger jag typ 120. Kraftig motvind och låter mycket i hjälmen. Och där blev det 80. Kamrater.